Vanguard on site. Ska vi gå runt långa då? Vi går runt långa om det sitter några idioter där. Ja, men två kollar då. Nej, det kommer min, det kommer min. Sista! Två kollar. Oh! Nice! Sista var i Mexiko sen. Det är en till overtime. Nu ska vi ta det här, boys.